Malcolm Stolt, 8:e matchen i rad utan poäng. Hur skulle du beskriva perioden som laget är just nu? Fruktansvärd. Jag tycker synd om våra fans och alla som är engagerade runt klubben. Och det är klart att det inte är roligt där vi är just nu. Första matchen för dig efter en längre tid skadefrånvaro. Hur kändes det för egen del? Ja, det var svårt att göra så mycket 3-0 underläge, men det var jävligt kul att vara tillbaka. Och nu hoppas jag på mer hela tiden och försöka göra det jag kan. Från bänken så kanske du kunde se en större kraftsamling i första. Hur skulle du egentligen sammanfatta första halvleken? Nej, men jag tycker att vi ändå gör det bra. Vi kommer till en del lägen, sen gäller det att trycka dit. Jag tycker vi har haft lite strul med det i år, målskyttet. Och det finns fortfarande bra delar att ta med oss, men det är klart när vi gör en så dålig andra halvlek så är det väl förtjänt att förlora som vi gör. Vad tror du som gör att det kanske inte går vägen? Nej, men det är ju när de gör 1-0 efter 40 sekunder så hänger alla med huvudet. Och vi är en dålig trend och vi vet det, men det får inte se ut på det här sättet. Det är många som kommer och kollar och många som tittar på ÖFK och gillar ÖFK. Jag känner mig jätteledsen för dem att de får se det här, och vi spelare är klart att vi inte... Det är det här vi inte vill. Det ser jättedåligt ut och jag är den första att ta ansvar för när någonting går dåligt. Och nu är vi i en jättedålig period, men vi behöver alla som gillar klubben och stå upp för oss nu. För vi vet att vi kan och vi behöver vända det här. Så det gäller bara att bita i det sura äpplet och upp på hästen igen. Är det så ni tar vidare? Ja, man kan inte tycka synd om sig själv. Jag tycker vi spelar fruktansvärt dåligt i andra halvlek. Och då är det inte mer än att köra ännu hårdare imorgon och fokusera på nästa match. För nu är vi i en dålig trend som jag har sagt mycket nu. Och den behöver vi komma ur. Och det gör vi genom att göra allt vi kan. Jag vet att det finns mycket i det här laget. Så jag tror bara att vi måste tro på det.